veckan gick Gunilla Perssons dotter Erika på audition för en stor tv-talangjakt. De säger att hon har en fantastisk röst, men att hon måste gå hem och göra en video. Och den här videon måste vara färdig inom en vecka. Eftersom Gunilla är mycket angelägen om att Erika ska komma vidare i tävlingen har hon hyrt in en sångcoach för att hjälpa dem med inspelningen. Anledningen till varför jag har hyrt in henne som jag aldrig har träffat, utan det är någon som Erika hittade online för mig. Här kommer hon, Erika. Även fast jag sjunger i Japan och jag har sjungit lite här och där, men jag är ändå inte någon professionell sångerska. Så därför känner jag att jag behöver ett tredje öga. Hallå! I'm here to work with Erika's voice. Yes. Jag hoppas att den här sångcoachen jag har hyrt kan bidra med att hjälpa Erika också med självförtroende, med attityden, med allting som det krävs för att göra en bra recording. I have a camera here, which is a professional camera, and it's my hobby to take pictures of Erika. I love that. Kom lilla vän, så ska vi dra nytta av det faktum att vi har en dyr lärarinna här. Ja, det är en viktig dag. Det är en rolig dag. Man får ta det som en kul grej. Man får inte liksom leva eller dö för det här. Sing a few tunes of the Somewhere Over the Rainbow, just so that she hears what yeah, you can do. Yeah, let me hear it. Yes. Somewhere over the rainbow. Utan att man måste må bra hela tiden och ha roligt med vad man gör. Jag har jätteroligt. Okay, the record. That's enough. Wow. Yeah. Wow. Those high notes, she's hitting them and there's no training. This is amazing. Oh god, Erika. She's only 8 years old. Yeah. Vinner hon tävlingen, då har hon ju inga problem längre att hitta en karriär framöver, utan då är ju hennes karriär utstakad. Det är ju jättestort att vinna den här tävlingen. Hemma hos Gunilla jobbar den inhyrda sångcoachen hårt för att Erikas inspelning ska gå vidare i den stora tv-talangjakten. One, two, just, you know, go into it. One, two, three, four. Every night I dream away to the land of miracles. Den låten som Erika ska spela in idag, den är för det första gjord speciellt för henne, så den passar hennes röstläge. Och även är en låt som fastnar i huvudet på folk. Det är en låt som hon kommer att spela in professionellt sen. Maybe your facial expressions. Let's try. Every night I dream away. Erika och jag har pratat mycket om att the wonderland, every night I dream away. Att hon så här och smilar. Och det, ibland kan det vara svårt att sjunga och smila samtidigt. Attityden ska vara så här. Det har vi övat på. What is natural? Do you like to? Are you a dancer? Do you like to dance? Yes, she dances ballet really good. Okay. She's a ballet. So even the shoulders. You can even do your shoulder if you want. Den här låten skulle ha varit perfekt för Michael Jackson, den unga Michael Jackson, om han hade levt. Och alla de populära sångerskorna skulle kunna sjunga den bra, tror jag, idag. Every night I dream away. Stolt över dig. Den vinner tävlingen. Ja, idag så ska vi lägga upp den här låten nu, Wonderland, på Major and Minors webbsida. Och så får vi hoppas att hon går vidare till och blir en av deltagarna i den här stora tävlingen. För den är en mycket stor nationell American National Television. That's Major. Känner du dig redo för en nya recording artist? Skulle du vilja det? Ja.
Är det absolut 100% säkert, Erika? Ja. Du har inga andra drömmar? Nej. Vad härligt att veta vad man vill. Det är inte alla som vet när de är så här små. Nu går vi in och dricker lite juice och lite kaffe för mig.